och har satt press på Västerås. Och nu ska vi se hur de svarar. Simon Johansson drar upp tempot. Abdiakim finns i mitten. Låg boll mot honom. Och sen rensning framför mål från Charlie Weber. Simon Johansson tar emot den här. Det kommer ett skott också. Ja. Inte fel att skjuta. Tidigt inlägg. Abdiakim Ali, och vilken räddning! Kalle Johansson. Simon Johansson. Weber. Här får undan. Det där är på bollen, säger domaren. Och spelet går vidare. Benjamin Aqua ger den tillbaka till VSK och Olle Edlund. Johansson till Ask. Så löper Gevert. Han har många alternativ här, Ask. Och där är också Kalle Johansson. Ja, vi börjar närma oss slutet på transferfönstret och bägge de här lagen har värvat in och släppt spelare. På Helsingborgs bänk så finns ju till exempel Lukas Lid. Simon Johansson med bra tryck nu från Västerås. Daniel Ask igen. Satsar på inlägg. Abdiakim. Kom 15 gånger per match. Västerås kan behålla bollen. Simon Gevert. Ja, det är nära att den där klacken går fram, men nu måste de hem här, Västerås. Amin Alamavi drar upp ett tempo och sen så tappar han också bollen. Mittfältare. Simon Johansson gör en fin dragning där, men hittar inte Ask. Daniel Ask. Daniel Ask. Bra boll. Det är en underbar boll. Johansson in med bollen. Där är Diabaté. Här kommer Åslund. Men här kan det vara att de vill ha honom kvar på planen. Här kan det kanske bli Simon Johansson. Och hur gick det med Weberg? Han har ont här. Daniel Ask. Och den får han tillbaka. Ask med passningen är för brant. Ja, det kan bli någonting. Skottet kommer. Och så Daniel Ask. Daniel Ask! Har inte gjort något mål ännu. Vargas blir varnad i samband med situationen tidigare. Slutsekunder nu. Löpningen kommer från Hellblom in i mitten. Bandaget på för Skydberg som är redo att återvända. Tas tillbaka av Daniel Ask. Johansson. Ja, lite mellanting där mellan passning mot Ask och Gevert. Han är Ask. Johansson tillbaks till Daniel Ask. Ja, det är fint spelat. Diabaté, och så kommer Ask-sättande, tror ni också, men
Ja, Ask på väg fram. Kämpade en del i botten. Har just nu innan dagens poäng räknas in. Om det blir bibehålla nollan, sen var det den där situationen. Sabi Umba som låg kapp på kanten till Bell. Kanten till Bell som provar här nu igen. Publiken reagerar, inte spelarna så där väldigt mycket ändå. Sundell valde att fria i Västerås. Åslund, Ask. Försöker sticka in den där mot Johansson, gick inte. Och Fagerström i allra högsta grad delaktig i spelet. Det där är en bra boll mot Ask. Har inte varit en regelbunden starter, Jakob, men när han fått chansen har han gjort bra ifrån sig. Tre mål till exempel. Johansson fastar på Rafael och nu 58% av bollinnehavet har VSK haft. Oh, det är ett precisionsskott det där, men han är ju inget dåligt inlägg det där och det är väldigt nära. Inte slut än. Åslund, här kommer avslutet. Och då tar det väl på en jävla spelare så att vi ska ha det 11 säsonger där. Och Jakob får alltså lämna planen. Tycker ändå han har varit kanske en av de vassare här. För vi har honom då, den nya Diabaté. Åh, får chanser här borta. Startat 12 matcher, gjorde ju mycket mål i division 1 förra säsongen då han var på lån till Motala AIF, 10 mål. Här kommer nu Ask. Stopp tar det för honom, men VSK kan nästan hålla sig kvar. Finns här. Ask kommer ganska långt, får fram den också till Åslund, som han kan få en ny. Axel Norén. Leta långt upp mot Julius Lindberg som får den där. Det är ganska perfekt till sen han studsar över huvudet på en Sabi Umba. Det man kan göra. Ask. Åslund. Ja, fin boll här ut mot Larsson. Gevert. Vidare ut till Ask. Ja, ganska smart boll in lågt. Lite slarvigt som kan ge Johansson den här chansen. Här kommer Ask. Ja, går på skott därifrån, men det är fyller på. Och Ask får med sig den också. Daniel Ask. Det kan bli något mer kanske. Wängberg försöker få så. Kommer Ask. Möten. 12 seriemöten mellan de här två lagen i Superettan under 2000-talet. Var det ganska så jämnt. Ska återkomma till det. Det var Ask hitta på här först. Daniel Ask lägger till rätta. Ja, lite till en hörna av det där. Hedlund kan lägga till rätta. Skjuter väl nästan rätt på Åslund där. Istället Lindberg. Lindberg. Fram till
Lundgren, Chikachidi får den här nu direkt. Eller det är Friday som utmanar. Chikachidi finns i mitten. Ask. Ja, springa på för Diabaté. Den där är han först på. Ask. Öppningen igen ifrån Diabaté. Oh, det är riktigt nära att han når den där bollen. Men det är A-laget. Hållit sig på västkusten då främst. Här är det Ask som sliter sig. Plats finns på vänstersidan igen. Ask kan fortsätta trampa på. Försöker vika in den sen. Och Abdiakim Ali. Får inte full kontroll på den, men den är kvar i farligheterna. Och Ask skjuter! Och ny räddning ifrån Hadaya. Ja, en av de bättre chanserna. Sveper in den mot bortre delen. Och Hadaya styr undan bollen där, men inte över. Här då, Ask med skottet. Som styrs undan till en ny hemma. 18 minuterna här. Kan VSK straffa här nu? Ja, titta, Abdiakim får ett läge. Sabiomba gör det där. Tekniskt svårt. Här kommer Johansson runt. Hellblom är med centralt. Simon Johansson gör mål. Det är 3-1. Gevert. Åh, vad fri han är. Titta, här kommer ju Ask. Han spelar. Ali gör mål. Jabir Ali frälser VSK.